Kom igen nu, Bäckis, för fan. Be a hero, Bäckis. Be a hero. Fan, det är så låter. Får inte tvätta kedjan. Bäckis, jag väggar. Håll på väggar? Ja, fan. Spar man dem. Ja, just. Simon, du sabbar klungan. Verkligen, helt naturligt. Ja, som alltid. Helt glad. Var inte det där Lightning Thunder, eller? Skulle inte de vara coola? GoPro, turn on. GoPro, turn on. GoPro, turn on. GoPro, turn on. GoPro, turn on! Nu filmar han. Nej, grabbar, jag filmar. Vad fan har hänt med er? Jag tror ni är på med friåkning. Nej, men vi har fått lite kritik och så vi har beslutat att lugna ner oss lite. Men vad fan skit i det? Jag har ju fan krossar, pilsnär, hopp och grejer här. Vad fan grabbar, vi kanske skulle dra några whips eller något.